Hej, god morgon på er alla. Idag så ska du få följa med mig och min kille på våra jobb. Så, god morgon på er. Tjo alla och sånt där. Cornelia har redan startat den här vloggen och nu säger jag god morgon. Och jag kan säga så här. Jag har nyss stigit upp och jag är typ segare än fan själv. Alltså, jag känner bara ligga, alltså till exempel ligga nu, skulle jag typ ligga kvar nu i sängen och inte stiga upp, då lär jag fan förså mig gång i 100. Och sånt där, så att, ja, det är lika bra att stiga upp och sånt där, så att jag käkar lite frukost och sånt där. Cornelia har redan farit på väg på sitt jobb och sånt där, så att jag sitter mest här, tar lite chill, ska spela lite FIFA. Hade jag tänkt. Och sånt där, så att ja. Yes, yes. Det var några som skrev igår, alltså på gårdagens vlogg, att det var någon som tyckte att vi inte ska filma så mycket jobb. Men sen var det också ganska många som tyckte om de här vloggarna. Så att det är så här. Det var någon typ en så här. Och så där. Jag tror vi kommer fortsätta köta på, alltså så här som vi har gjort nu hela den här veckan ut. Plus vi ska spela in videos under helgen. Alltså vi ska köra en mukbang, vi ska spela in GTA-video och sånt där. Jag tror det inte blir någon vlogg under helgen. Hur det känns just nu. Alltså, men jag vet inte riktigt än, men alltså, vi får ju se helt enkelt. Så, ja. Sen också, Cornelia startade ju den här bloggen på 11 sekunder. Det var väldigt kort intro. Så jag säger så här. Tumma upp den här bloggen. Prenumerera om ni inte har gjort det. Och sånt där. Så nu kör vi igång den här bloggen på riktigt. Och sånt där. Så jag ska väl bara sitta här, spela lite FIFA och sånt där, så ni får hänga med Cornelia först genom och sånt där, så att ni får hänga med Cornelia först och sånt där, så att sen typ om inte om dryga 2 timmar, då sitter jag på bussen på väg till jobbet och sånt där, så att ja, så trippa likes, prenumerera, nu kör vi igång den här dagen. Nu står jag här ute och väntar på bussen på väg mot jobbet och sånt där, så att nu får ni hänga med mig ett tag, tänker jag, så att ja, yep. Så jag väntar på bussen nu, så jag filmar lite klippbilder på bussen och så syns vi när vi kommer till jobbet, så vi ses sen. Thank you.
där är det, man på jobbet idag igen. Så att ja, det kommer bli ungefär samma jobb som jag har visat och sånt där. Men jag tycker sånt här är askul att ni får hänga med oss när vi jobbar och sånt där. Jag tycker det är askul att filma, alltså det vi gör, alltså så här. Jag älskar ju så här att göra sån här vardagskontent och sånt där, och lite grann visa vad vi håller på med och sånt där. Så att ja, jag ska ta och byta om till arbetskläder och sånt där. Så att jag vet att det var, som jag sa tidigare, att det var typ en som tyckte att det här med att vi alltid, alltså hela tiden när vi är på jobbet, att vi kanske ska typ inte sluta, men typ så här göra någonting annat. Det kommer bli andra videos också, men nu vill vi som få igång det vi gjorde lite grann back in the days, att ni får hänga med när vi jobbar och sånt där. Alltså det är ju så här, alltså det är det här jag gillar med vardagskonten, alltså visa det man gör och sånt där. När man sitter hemma till exempel, då händer inte så mycket, man sitter mest och spelar och sånt där, det händer som ingenting. Här gör man ju saker, alltså moppar, skura golv, sopar, alltså så här. Det går som mer, alltså det blir som roligare att filma, alltså det är vad jag tycker i alla fall. Och sånt där. Och sånt där. Så att jag ska byta om till arbetskläder just nu. Och sånt där. Så att om ni kollar fram till hit, så droppa en like om du inte redan har gjort det. Prenumerera om du är ny på kanalen. Och sånt där. Så att ja. Så och följ oss på Instagram. Och sånt där. Jag heter Kim_Limber97. Och så Cornelia heter Cornelia Wikstro. Eller punkt Wikstro. Och sånt där. Så att jag kan skriva i beskrivningen vad vi heter på Instagram. Jag orkar inte lägga in det vad vi heter just nu, alltså i bild och sånt där. Så att följ oss på Instagram. Jag postar väldigt mycket på stories och sånt där. Så att ja, jag ses. Men nu ska jag ta och byta om och förbereda mig för att gå ner och jobba och sånt där. Så att yes. Så vi syns helt enkelt när jag har, alltså vi syns nästan i en pratdel när jag slutar jobbet och så där. Så det blir väldigt mycket klippbilder nu och sånt där, så att det får ni stå ut med och så där. Men ni får ju i alla fall se vad jag gör, det är ju huvudsaken och sånt där. Så att yes, så vi syns när jag slutar jobbet i nästa pratdel. Nu har jag slutat för idag på den här arbetsdagen i alla fall. Och sånt där. Jag ser just nu att jag nästan slut ström i telefon. Och jag tänker så här. Vi syns när vi kommer hem. Och sånt där. För då ska jag göra mig ordning till fotografering med Sunno. Och sånt där. Så ni ska få hänga med på det. Har jag tänkt faktiskt. Så att vi syns hemma. För då ska jag ladda telefonen en sväng och sånt där. Jag hade tänkt filma lite klippbilder på bussen, men det blir inget sånt. Så att vi ses när vi kommer hem, som sagt det var. Så att ja. Så nu ska jag ta och byta om. Helt enkelt, det är varmt. Fan, man har borstat, alltså borstat golv, moppat, alltså. Oh.
det är ganska, alltså man håller igång faktiskt när man jobbar med sånt här. Och sånt där, så att ja. Vi syns hemma, som sagt. Så får jag spara lite ström i telefon. Så vi syns sen. Så där ja, då var man hemma och jag är först hem. Cornelia är på väg hem och sånt där. Jag har inte jättemycket ström i telefon och sånt där. Jag har ganska bråttom och jag måste duscha, tvätta håret och sånt där, så att ni ska få hänga med på fotograferingen. Jag vet inte hur mycket jag kommer filma, men så att det som går att filma kommer jag filma, men så att, men ni får hänga med helt enkelt. Och sånt där, så ja. Yes. Så nu ska jag hoppa i en dusch. Inte hoppa, då kan man slå sig, men jag ska duscha i alla fall. Och sånt där, så att ja. Så jag sätter telefon på laddning och sånt där. Ja. Så får syns vi sen när jag har fått lite mer ström i telefonen, så sagt, så. Precis sen. Så där ja, då har du kommit hem. Ja. Ja, har det gått bra att jobba? Japp. Yep. Yes, och jag har varit i duschen. Och så är jag redo för fotografering med Sunna nu. Japp. Japp, japp. Ja, vad har du gjort på jobbet idag? Jag har packat och vikt tvätt från till Södra Verket. Okej. Okay. Så skulle komma och hämta tvätt. Ja. Och så märkte jag att det luktade i avloppet på i tvättstugan. Jag sa till henne att jag skulle, vad heter det, hegångkran för att det skulle droppa eller så här få bort lukten. Och så märkte jag sen att det var sjögång. Ja. Trevligt. Så felanmäl, och så fick jag sätta upp en dörr till personaltvättstugan så att, och skriva: var försiktig när jag ska gå in, för det är halt. Ja. Så att det inte ramlar. Yes, yes. Yes, yes. Jep, jep. Så. Ja. Det är inte första gången det är översvämningar i tvättstugorna där borta. Nej. Jag höll på att bli i ordinarie. Ja. Också idag. Jaså. Det var för mycket, det var så jättemycket ludd i den här luddlådan. Ja. Okej. Okay. Ja. Yes. Så att, ja. Ja. Nej. Ta och käka middag och sånt där, sen röra sig mot Norrhammarskolan. Men japp. Så jag har sagt att de får hänga med mig på fotograferingen. Ja. Yes, yes. Din fina frisyr. Ja. Ja. Käka och sånt där, så syns vi sen. Så där är jag. Det vart inte så jävla mycket filmande där borta på fotograferingen. Jag ska nu fara på fotbollsträning. Och vad gör du? Se på TV bara. Okej. Okay. Kul. Ja. Ja. Yes. Japp, japp. Japp, japp. Yes. Så jag ska snart fara på fotbollsträning och sånt där, så ni kan ju få hänga med där och sånt där, så får ni se lite grann hur det ser ut i alla fall. Så vi får till Norrvalla. Så det är så, vi kör. Yeah.
Så där är jag hemma igen efter träning. Och jag tänker så här. Vi avrundar den här bloggen här. Tryck på like, prenumerera och sånt där. Så syns vi när vi syns nästa video som det är imorgon. Och så där. Och då har jag den öppen. För det kan bli en reaktionsvideo. Det kan bli en vlogg. Det kan bli... ja. Och sånt där. Så att, ja. Plus det är sista arbetsdagen på den här veckan. Och du ska gymma. Och jag ska dessutom. Yes, så. Jep, jep. Så, ja. Yes. Så gym imorgon. Helvete, jag kommer som fan. Och så har man sopat på jobbet idag. Och fan. Sprungit och jagat bollar idag. Och, ja, helvete. Jag... ja. Nej, så nu ska jag avsluta den här videon. Så tryck på like, prenumerera och syns när vi syns i nästa video. Så ta hand om er, ni är bäst.